Välkommen. Välkommen att fira mässa idag på söndagen före pingst på vårt tema Hjälparen kommer. Vi hälsar er välkomna, ni som är här och till er som följer oss på TV eller via radio. TV-sändningen den kommer att finnas på Karlstad pastorats hemsida och den sänds också av Glimt TV. Varje dag klockan 11 under veckan som kommer. Idag så följer vi tredje årgångens textläsningar. Och de finns på sidan 1444-45 i psalmboken. Den kollekt som vi tar upp idag, det är en församlingskollekt till Akt Svenska kyrkan, till vårt internationella arbete. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Att vi firar mässa innebär också att vi har nattvard. Men eftersom vi har det här rådande läget så kommer vi att endast dela ut brödet. Och våra oblater är också glutenfria. Vi ber. Gud, möt oss idag med ditt ord. Låt orden befria oss från rädsla och fylla oss med kärlek. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu börja mässan och lyssna till klockringningen i Jesu namn.
I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Instängt i sin grotta, eller åtminstone i sitt allt mer grottliknande hem. Vissa tillsammans med någon annan människa. Vissa av oss alldeles ensamma. Instängda av förnuft och rädsla. För där ute finns ju coronaviruset. Och även om vi ju egentligen går mot döden vart vi går, varenda dag, och kan få en tegelpanna i huvudet imorgon eller drabbas av hjärtinfarkt i sängen, så känns det ändå annorlunda när hotet blir så där konkret. Vi blir rädda. Och i vår ensamhet, ja, då mal tankarna. Tankarna om vad man skulle vilja göra. Vad man borde ha gjort. Kanske en och annan tänker på saker man inte borde ha gjort. Det är lätt att glida från instängt med sig själv till instängt i sig själv. Och då är det inte roligt längre. För då rullar vi långt ner under ytan. Det är lätt att glömma. Det är lätt att se hur Gud och livet och glädjen finns. När man går där dag ut och dag in utan att träffa andra människor. Men Gud är där. Gud omsluter varenda en av oss. Och känner varenda en av oss vid namn. Gud är med oss i gemenskap och i ensamhet. Gud är med oss i glädje och Gud är med oss i sorg. Gud är med oss alla dagar tills tidens slut. I evighetens evighet. Och vi kan därför idag och alla dagar i tillit vända oss till den Gud som bär allt. Med allt bråte som vi bär med oss. Låt oss be och bekänna. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Låt oss tacka. Tack Gud för du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. Amen. Ge oss mod och kärlek, Herre, förbarma dig, du Kristus förbarmar
oss hopp och lycka. Herre, förbarma dig. Ära åt Gud i höjden och frid på jorden bland människor som Gud älskar. Låt oss be. Gud, du som är sanningens ande, låt din nåd vila över oss och led oss djupare in i livet med dig. Vi ber om lyhördhet och frimodighet genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Efter att profeten Elia utmanat Baalsprofeterna i en duell och därefter dödat dem, så svär drottning Isabel att Elia ska gå samma öde till mötes som Baalsprofeterna. Elia flyr då till berget Horeb, och vi läser om vad som hände där i första kungaboken 19:9-16. Vid Guds berg Horeb gick Elia in i en grotta och stannade där över natten. Då kom Herrens ord till honom: "Varför är du här, Elia?" Han sa: "Jag har gjort mitt yttersta för Herren, härskarornas Gud. Israeliterna har övergett ditt förbund, rivit ner dina altaren och dödat dina profeter med svärd. Jag ensam är kvar, och nu står det efter mitt liv." Herren svarade: "Gå ut och ställ dig på berget inför Herren. Herren ska gå fram där." En stark storm som klöv berg och krossade klippor gick före Herren. Men Herren var inte i stormen. Efter stormen kom ett jordskalv, men Herren var inte i skalvet. Efter jordskalvet kom eld, men Herren var inte i elden. Efter elden kom ett stilla sus. När Elia hörde det gömde han ansiktet i manteln och gick ut och ställde sig vid ingången till grottan. Då ljöd en röst som sa: "Varför är du här, Elia?" Han svarade: "Jag har gjort mitt yttersta för Herren, härskarornas Gud. Israeliterna har övergett ditt förbund, rivit ner dina altaren och dödat dina profeter med svärd. Jag ensam är kvar, och nu står det efter mitt liv." Herren sa: "Vänd tillbaka och ta vägen till Damaskus öken. Gå in i staden och smörj Hasael till Gud över Aram. Jehu, Nimshis son, ska du smörja till Gud över Israel.
och Elisha, Shafats son, från Avel-Mehola, ska du smörja till profet efter dig. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Och dagar efter att Jesus uppstått visade sig Jesus för sina lärjungar och de åt en måltid tillsammans. Därefter lyftes han upp till himlen inför deras ögon. Två män i vita kläder försäkrade lärjungarna om att Jesus skulle komma tillbaks. Vi läser om vad som hände sedan i Apostlagärningarna kapitel 1, verserna 12-14. Lärjungarna återvände till Jerusalem från det berg som kallas Olivgårdsberget och som ligger bara en sabbatsväg från staden. Och när de kom dit gick de upp till det rum i övervåningen där de höll till. Petrus, Johannes, Jakob och Andreas, Filippos och Thomas, Bartolomaios och Matteus, Jakob, Alfaios son, Simon Zeloten och Judas Jakobs son. Alla dessa höll ihop under ständig bön tillsammans med några kvinnor, Maria, Jesu mor och hans farbröder. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Johannes. Jesus sa: jag har mycket mer att säga er, men ni förmår inte ta emot det nu. Men när han kommer, sanningens ande, ska han vägleda er med hela sanningen. Han ska inte tala av sig själv, utan förkunna det han hör och låta er veta vad som kommer att ske. Han ska förhärliga mig, ty av mig ska han ta emot det han låter er veta. Allt vad Fadern har är mitt. Därför säger jag att det är av mig han tar emot det han ska låta er veta. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det är i pauserna det händer. Utan pauser ingen musik. Och tänk er en match utan halvleksvila eller periodvila. En arbetsdag utan raster. Styrketräning utan vila emellan. Pauserna, mellanrummen. De är viktiga. Idag får vi fokusera på de där situationerna i livet som är pauser, mellanrum, när vi hämtar andan och kanske ställer om. Vi hörde nyss om Elia. Han är profet och befinner sig i en svår situation. Någon har bestämt sig för att döda honom. Men just nu är han på en skyddad plats. En grotta. Hur säker den är vet jag inte, men situationen han kommer ifrån är långt ifrån säker. Han beskriver hur profeter dödas med svärd och Guds altare rivs ner. Vad väntar honom nu? Hur ska han göra? Han hämtar andan. Ibland hör vi eller säger vi att det värsta är ovissheten. Att inte veta. Vad är det som är problemet? Vad ska hända sen? Hur ska det gå? Det är väldigt svårt. Och att inte veta när det ska vara över, det påverkar oss. På olika sätt. Elia, han väntar där i sin grotta. Och han möter Gud. Det är Gud som först hör av sig och frågar: vad gör du här? Han blir uppsökt. Men det tar lite tid innan de kan tala på allvar. Vi hör att det först kommer storm, jordskalv, eld. Visst kan vi känna igen oss i att det ibland tar tid innan saker och ting faller på plats. Eller att vi har lugnat ner oss när vi har varit med om omvälvande saker.
Eller att det kan vara svårt då att stanna upp eller besinna sig när det stormar i livet runt omkring oss. Det sägs att indianerna hade ett uttryck om att vänta in sin själ. Elia väntar och så småningom i ett stilla sus kommer Gud och de kan tala på allvar. Att få stanna upp, pausen, det är viktigt. Kanske har vi fått helt nya perspektiv på det där nu i den sociala distanseringens tid. För många var tempot väldigt högt tidigare och nu har det förändrats utan att vi själva har styrt det. I frälsarkransen som är som ett litet armband med pärlor för olika viktiga saker i livet och tron. Där är det tystnadspärlorna som det finns flest av. De kommer emellan de där andra viktiga sakerna. Jag tänker på det också när vi hör Jesus i evangeliet säga: jag har mycket mer att säga er, men ni förmår inte ta emot det nu. Ibland är vi inte redo. Det är svårt det där att ge sig till tåls. Att behöva vänta. Och ibland händer det att vi fyller den där otäcka tystnaden, tomrummet, tråkigheten med saker som inte är bra för oss. Kanske finns det sanningar som vi inte vill möta, som vi slår dövörat till och håller på med massa annat istället. Andra gånger kan det vara så att mellanrummet vi befinner oss i är ovisst, men vi kan härda ut för att vi vet att det kommer att ordna sig på något sätt, att det kommer en lösning, ett svar, en sanning. Även om vi inte har den just nu så vet vi att den finns där. Och vissa mellanrum av väntan kan ju vara fyllda av förväntan. Vi vet att det kommer någonting bra på andra sidan. Elia litade på sin Gud. Men han visste ännu inte hur hans liv skulle bli i det här nya läget. Men när han har väntat in Gud och de har talats vid, så får han en ny uppgift. Att få en uppgift, visst är det en stöd och ett hjälp också i en kris. Det är skönt att ha någonting att göra som vi vet är bra i den här situationen. I coronatid har vi fått handfasta uppgifter om vad vi kan göra för att skydda varandra. Och det hjälper oss. Lärjungarna som nyss har sett Jesus stiga upp till himmelen och hört att han ska sända en hjälpare, de ber i sitt mellanrum. De ber tillsammans i förväntan på att något ska komma som blir bra. Jag tänker också på det jag hört om hur Greta Thunberg blivit hjälpt i sitt liv av att hitta sin uppgift för att hantera klimatkrisen. När världen omkring oss är osäker ger oss en uppgift, också mening, en möjlighet att hantera. Det är skillnad mot att bara fortsätta som vanligt eller hatta runt med lite av varje. Eller bedöva sig med annat. Så vägleder Gud oss människor. Genom att möta oss i stillheten där vi har stannat upp.
för att ge oss klarhet i vägen framåt. Inte alla svar, inte befrielse från de svåra situationerna, men vägledning. I hoppet om det som ska komma sen, vad kan vi göra nu? Vi får möta Gud. Gud som går med i varje situation. Vi får ta oss tid att lyssna in den vägledning Gud vill ge. Våga ge plats i våra liv för tro, hopp och kärlek. I evangeliet idag möter vi Jesus som berättar om sanningens ande som ska komma till oss och som kommer från Gud med bud om liv och att det finns hjälp. Det betyder att även om vi inte vet vad som kommer att ske imorgon så behöver vi inte leva helt i ovisshet. Vi får leva i tryggheten att Gud går med. Gud som vill oss väl, vakar över oss och vill ge oss det bästa. Det kommer en pingst då Guds ande talar alla våra språk och möter oss. Gud har inte övergett oss. Så även här i pausen, i mellanrummet, lever vi med Gud. Vi får stanna upp, be, lyssna och se vad som händer. Amen. Låt oss stå upp och tillsammans stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. I våra gudstjänstordningar står det att vi under salmen som kommer samlar in kollekt. Men det vet ni att det gör vi vid utgången, eller att man kan swisha. Och den här covid-19, det är ju en pandemi. Det betyder att människor runt om i världen är drabbade. Genom kollekten till ACT Svenska kyrkan så får ni idag en möjlighet att hjälpa dem som befinner sig i de värsta positionerna runt om i världen, i flyktingläger och i fattigdom och utsatthet. Så det är en viktig kollekt. Hoppas att ni swishar om ni har möjlighet till det eller lämnar kollekt. Vi sjunger psalm 367.
Låt oss be. Gud, livgivande ande i våra hjärtan, tack för du hör vår bön. Gud, vi ber dig, sänd hjälparen, den helige anden, in i världens nöd. Gud, hjälp din värld när vi tappar riktningen och inte längre ser vårt mål. Tack för att du hör vår bön. Herre, vi ber dig för alla som är uppgivna. Vi ber dig för alla som håller på att tappa modet. Vi ber dig för alla som är utsatta och ensamma. Och just idag ber vi särskilt för dem som inte ens har ett hem att vara ensamma i. Herre, vaka över oss alla. Och ge oss kraft att fortsätta. Sätta en fot framför den andra. Även denna dag och den dag som komma ska. Gör oss medvetna om att du är med oss på vägen. Tack för att du hör vår bön. Vi ber dig Gud. Sänd din heliga ande till kyrkan och till vår församling. Låt din ande hjälpa oss i kyrkan och i vår församling med det som är mest angeläget. Hjälp oss att se varandra. Hjälp oss att bära varandras bördor. Tack för att du hör vår bön. Vi ber dig Gud, sänd din helige ande in i hjärtats dolda rum. Gud, låt din ande bo i våra hjärtan och visa oss sanningen om dig och om oss själva. Tack för att du hör vår bön. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nu nämner vid namn. Vi ber för Siv Lilian Eriksson. Som gått bort i en ålder av 88 år, 6 månader och 30 dagar. För Ulla Marianne Lundholm. Som gått bort i en ålder av 93 år, 0 månader och 27 dagar. Lars Gunder Andersson i en ålder av 75 år. En månad och 7 dagar. Barbro Inga Anita Magnusson. I en ålder av 89 år. 7 månader och 25 dagar. Edith Linnea Olsson. I en ålder av 88 år. 3 månader och 12 dagar. Sonja Ingrid Margareta Sandberg, i en ålder av 85 år, 3 månader och 28 dagar. Hans Göran Hjalmar Tösfeldt, i en ålder av 81 år, 9 månader och 1 dag. Hans Anders Hidén, i en ålder av 81 år, 10 månader och 24 dagar. Margareta Solveig Irene Svennehed,
i en ålder av 94 år, en månad och 20 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack Gud, du som sänder den heliga anden och aldrig lämnar oss ensamma. I Jesu namn. Amen.
hjärtan för Gud. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Mäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Honom har du uppväckt från det döda, också fött oss på nytt till ett levande. Det gamla är nu förgånget, den fallna skapelsen återlöst, och livet har trätt fram på nytt i honom. Därför strålar hela världen i påskens glädje, och därför sjunger vi din ära och förkunnar ditt lov utan ände. Lovad är du, Gud, som gör oss delaktiga i din kärlek genom Jesus Kristus, vår Herre. I den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Och likaså tog han kalken, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna kalken är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, låt din heliga ande komma till detta bröd och vin. Förvandla oss och vår värld så att vi förmår att ge din kärlek vidare. Din vilja ske och ditt rike komma. Amen. Vi ber den bön tillsammans som vår Herre har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, dina makten och äran i evighet. Amen. Brödet
som vi bryter. En delaktighet av Kristi kropp. Och så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vara med. Allt beredd. Vi har nu tagit del av vår Herre Jesu Kristi kropp och blod. Han bevarar oss därmed till evigt liv. Låt oss gå i frid och låt oss tacka. Himmelske Fader, du sänder din ande och ger nytt liv. Vi tackar dig för din sons närvaro i denna måltid och ber dig. Tänd våra hjärtan med din heliga ande så att vi kan leva i världen fyllda av himmelsk kärlek och kraft. Amen. Låt oss tacka och lova Herre. Alleluia, alleluia.
Öppna hjärtan och ta emot välsignelsen. Herren välsigna er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Herres Jesu Kristi namn.